Ja, Satan, du fick ju ledigt här mot Turkiet. Tyckte du det var skönt, va? Ja, njöt. Njöt. Satt du och såg matchen och vad tänkte du då när du såg? Nej, det är som de vissa, eller det var en mer, när det gäller atmosfären, det var en mer hektisk match runt om arenan än vad det brukar vara för en träningsmatch. Sen, som alla andra träningsmatcher, man testar, man gör många byten, man vill slippa till det man är mindre bra på. Sen tror jag synd att man losar matchen. Det hade kunnat sluta, det hade kunnat vara bättre öde i matchen, men om vi hade satt chanserna. Men det är sånt som händer. Det finns ju ett gäng nya spelare, unga spelare som har kommit in i laget. Kan du på något vis någonstans känna igen dig i någon i dem och hur de är när de kommer fram? Eller är de annorlunda nu för tiden? Jag tror alla är sig själva. Vi är alla lika men ändå olika. Mm. När jag kom fram, det var mer... Jag tror det var ett mer... mediapådrag, att man, det var en mer kraft i media för att få in mig, eller få in mig, jag fick in mig själva, men man pushade mycket mer för det som, när det väl hände något runt omkring mig, positivt, negativt, och sen då dominerade jag väldigt mycket mitt klubblag, så ja, de här smyger fram, när jag kom fram, det var mer som en knockout, det är mer jabb, tills de kommer in i det. När jag kom, det blev en knockout direkt. Men de är inte blyga direkt? Nej, det ska de inte vara. Nej, absolut inte. De smyger fram och det är de som kommer ta över. Det är ingen snack om saken. Det vi ser nu, det kommer vara framtiden. Och det kommer hända mycket mer. Det finns ju en helt ny kille här, Victor Nilsson Lindelöf, som har fått spela i Benfica. Vad tycker du om honom? Man har sett väldigt lite. Det handlar om ett par träningar, matchen sist. Och bra, intressant. Man ser att det finns fotboll i honom. Och sen gäller det som alla andra, komma in i det. Känna sig bekväm och hitta sin roll. Börja på plan, utanför plan. Men jag tror det är det minsta problemet där. För det är så pass bra gäng när det handlar om laganden och det här. Känna sig välkommen, det där har vi inget problem med. Du sa på presskonferensen alldeles nyss att de 10 dagarna som var i samband med matchen mot Danmark, alltså playoff-matchen, kommer du aldrig att glömma. Det är inte ofta du säger så starka ord om liksom någon landskamp. Varför för det händer väldigt mycket runt Zlatan. Ja. Men vad var det som var så speciellt, liksom, tycker du? Det handlade så pass mycket för var och en. För min egen del handlade det om att spela ett EM. Vad händer i framtiden? Kommer man fortsätta? Kommer man inte fortsätta? Mycket spekulationer. Jag vill spela EM. Vi hade missat VM. Ska vi missa ett EM? Kvalet vi gick igenom. Det var lite berg-och-dalbana. Vid ett läge var det så allting wow ut. Sen kom vi in i ett mindre bra läge. Så. Sen hela den framtiden, svensk fotboll. Missa VM, skulle vi missa EM. Mm. Framtiden som ska ta över de här spelarna. Erik Hamrens situation, vi blev nedsnackade, det sämsta landslaget genom tiderna. Allt det här byggdes på ju. Men när slutsignalen gick i andra matchen, då var det så. Mm. Då var det bara njuta. Njuta av stunden och visionen för framtiden var precis som jag hade sett den. Men för många andra som höll andan och väntade in i det sista, vad ska hända? I allt jag gör brukar jag ha en vision. Vad kan hända? Konsekvenser, positivt, negativt. Och oftast brukar det bli som jag ser att det ska bli och vad som kommer att hända. Så, nej, det är första gången jag går ner på knä och bara njöt. Det har aldrig hänt. Efter målet? Alltså. Efter matchen. Efter matchen också. Och vid målet. Mm. Men det är samma sak där. Vid frisparken. Många säger att det var en fin frispark. Det var fantastiskt. Yes, det var det. Men mitt ögonblick där är inte när den går in i mål. Mitt ögonblick är när jag glider ut mot bänken och ser alla de här ansikten där glädjen bara studsar tillbaka till mig. Där jag kommer med glädje, men jag får dubbelt så mer och mycket mer tillbaka. Det är där
Det är mitt ögonblick. När jag ser de andra. Förutse, den glädjen och den energin. För det, man ger kraft, men man får mycket mer kraft tillbaka. Det är det som... Det är många gånger man söker det, men man inte får det. Men där är ett ögonblick där man får maximalt utav det. Så, som sagt, är andra glada blir jag glad. Är de dubbelt så gladare, eller vad man säger, då blir min glädje ännu mer. Och min kraft för att ge tillbaka ännu mer. Så, jag kan tänka mig, om jag fick det från laget, från läktaren, då vår publik, tänkte hela Sverige. Och det ser ut i varje hem. Mäktigt. Är det ditt bästa landslagsögonblick? Det är något man aldrig kommer att glömma. För det snackades mycket. Det snackades om att de skulle skicka mig i pension. Det var någon bild, jag var i rullstol. Liksom, ja, man försökte på alla möjliga sätt. Men ännu en gång bevisar jag. Utav fotbollen 50% är mentalt. Det är ingen som går igenom här. Du har sagt liksom här flera gånger under de senaste åren att du har planerat en framtid, eller hur? Det har du pratat om. Jag har en vision. Och en vision, eller hur? Har det, eller den visionen eller den framtiden förändrats någonstans på vägen här? Nej. Eller har det, eftersom vi är ju ändå ganska många som är... Framtiden är redan skriven. Bra. Men vi är ändå ganska många som... Undrar, nyfikna. Nej, men ja, det, framförallt det. Men det är som inte alltid många... med Zlatan. Alla vill veta. Alla vill... Det är som att squeeza en apelsin. Alla vill bara få ut allt från mig. Tålamod, lång. Det är... Framtiden ser bra ut. Om vi går in på den sen. Du nämnde dig själv på presskonferensen. Du är ändå själv 34 och 35. Inte så många forwards... på världsnivå som blir bättre och bättre för varje år som går. Det är ju synnerligen ovanligt. Det är därför vi är här. Är du själv överraskad över att det har blivit så? Eller absolut kände du någonstans inte. Att... Absolut inte. Men jag gillar att höra det här när de säger typ Zlatan inte har gjort mål mot Danmark 6 matcher. Sverige har återvunnit mot Danmark 7, vad det var. Vi ska skicka Zlatan pension. Han är för gammal. Det är dags att ta ett steg ner. Alla de här... För som jag sa i dokumentären jag gjorde, allt det där triggar mig. Det kickar igång hela mitt adrenalin. Det är då lejonet, det är då han vaknar och han blir aggressiv. Då bevisar han motsatsen på allt det de säger. Så, i den här säsongen gick jag in, som jag såg på presskonferens. Jag gick in genom att spela poker, det var all in. Jag kunde gjort en mindre dålig säsong, katastrofsäsong och bara gått ut och försökt fiska efter klubbar. Genom att vara Ibrahimovic. Men nu klubbarna fiskar efter Ibrahimovic. Men det var en chansning jag tog. Jag hade min vision. Och den är exakt som jag hade sett den då. Mm. Både att vi går igenom den nu. Hur många är det som fiskar? Om jag nu får. Det är många som fiskar. Vi ska bara se hur stort bete de har på kroken. Mm. Vad är det, så det ska vara jävligt stort bete. Ja. Fattar. Men vad är du sugen på? Vad är viktigast? Vi får se. Vi får se. Det är många faktorer som ska stämma. Inte bara fotbollsmässigt eller det sportliga. Även vid sidan om. Det måste sitta bra. Det är första gången jag är i den här situationen. Där jag inte är beroende av en tredje part. Det är som jag sa där innan. Det är som ett äktenskap. Det är två parter. Det är du, det är jag. Så mycket som du vill... Ska jag också vilja. Då är det the perfect match. Utan att ha en klubb. Som säger ja eller nej till en försäljning. Nej. Den är ut ur bilden. Så det är mellan fyra ögon. Men kommer det bli ett lätt val, tror du? Vi får se. Vi får se hur mycket motsatta partnern vill. Men framtiden ser bra ut. Jag ska inte klaga. Det kanske händer att jag slutar. Det är ingen som har tänkt på det. Det är ingen som har tänkt på att jag har sagt för några år sedan. Zlatan ska sluta på topp. Precis som ingen annan har gjort. Det är ingen som har tänkt på det. Men framtiden är skriven, det kan jag lova dig. Okej. Okay. Så det är inte alls säkert att du kommer fortsätta? Allt kan hända. Allt kan hända. Det bästa är att lämna toppfotbollen när man väl är på topp. Jag kommer inte vara den där...
spela på toppnivå, högsta nivån. Och trappa ner liksom på att spela på grund av att man har gjort den karriären man har gjort. För det ryktet man har eller whatsoever. Men det är inte jag. Folk kommer att komma ihåg för det sista du har gjort. Tror man de ska komma ihåg för det jag har gjort in i det sista. Om vi bortser från klubbvalet då, eller vad det nu blir, så är det ett EM och kanske ett OS. EM utgår från att du kommer att spela i. Har ni tv-rättigheterna för OS? Nej. Vi har satt på dem, men... Jag börjar ut och fiska, gubben. Ja, jag tror det är för sent faktiskt. Vi får se vad som händer. Är du sugen? Det finns vi får se. Men det lär ändå säga någonting om att du redan vet. Nej, jag tror det är många där ute som... Om de gör smarta drag, de kan få en stor utdelning för det. Det är vad jag tror. Mm. Om jag kommer spela eller låta, vi får se. Vi får se. Det är... När väl OS kommer, det kommer inte handla om att mitt beslut. För det kommer handla om tredjeparten också. Vad vill han? Kommer de säga okej? Okay? För det är mitt under inledningen av säsongen. Eller inte mitt, men det är början av en säsong. Ja. Vi får se. Det är... Först är det klubben, sen EM, sen kommer ett... Sen kommer vad som händer med mig. Men finns det någonting som så lockar generellt med OS? Jag tror att OS blir lockad av mig. Efter jag av OS. Okej. Okay. Jag har skrivit att du skulle tycka det var coolt att gå med fanan. Som fanbärare på invigningen. Vi kan ändå göra det och inte ställa upp i OS. Springa 100 meter med facklan. På väg till Brasilien. Jo. Du kanske kan gå med flaggan också utan att spela. Ingen aning. Nej, det gör jag inte. Jag gör det till andra någon tjänst för att om jag inte skulle vara med. Men jag ska jogga genom Rosengård med OS-facklan på väg till Brasil. Det är ändå en rätt så rolig eller intressant säsong, eller framförallt intressant säsong som liksom väntar, även om, inte bara för oss utan för dig själv måste du ändå känna. Nu här på det ja, här? Ja, men det som alltså, vi tänker på, allt det ni har med PSG framför er, med EM här och ditt framtida val. Det är mycket som kommer att hända under sommaren, mycket. Jag sa det för 6 månader sedan, jag säger det nu. Det är bara att hålla, det är många bomber som kommer släppas. Alla projekt du har på G. Många bomber som kommer smälla. Kommer du hinna? Släppas. Kommer du hinna med allt? Jag har bra folk runt omkring mig. Låt oss säga så. Jag har det bästa folket runt omkring mig som har hand om det de behöver ha hand om. Två tråkiga saker då. Johan Cruyff var ju en stor del av Ajax som du har varit i. En fotbollslegend på alla sätt och vis. Han var ju även en säger många, en väldigt stor del av det Barcelona vi såg idag. Eller vi ser idag och som nu har lämnat oss här. Vad har du att säga om Johan Cruyff? Alltså det som alla andra säger. Jag tror fotbollen har tappat en stor kraft när det gäller hur fotbollen har skapats. Han var en av dem som kom med det eleganta, med det oväntade. Och det var som alla andra. Tänkandet var på en annan nivå. Mm. Och fotbollen har förlorat en legend. Och det är tragiskt det som har hänt. Och man kommer bli ihågkommen för alltid. Det är ingen som kommer glömma Cruyff. Absolut inte. Jag har varit i 2 klubbar där han har haft en stor drivkraft. Där han har lämnat ett stort spår efter sig. Mm. Ajax Barcelona, så han betyder och han betyder väldigt mycket för fotbollen. Så jag som fotbollsspelare, jag uttalar mig på ett helt annat sätt. Människan som gillar fotboll, han tänker annorlunda. Så jag vet vad Cruyff har betytt för fotbollen. Han du träffa honom någon gång? Jag träffade honom i Barcelona, yes. Kom på en träning. Kom till en träning och kollade, så nej, både på utanför plan. Har en stor människa utanför plan förlorats och, eller gått bort och en fantastisk fotbollsspelare har gått bort. Så
Nej. Och Cruyff-finten har du kört på några träningar? Det är, som jag brukar säga, varje spelare har sin egen kvalitet, sin egen stil. Jämföra spelare med en annan, det är nästan, eller det är omöjligt. Alla har sin egen karriär, alla har sitt eget sätt att utföra det man är bra på. Cruyff var en legend inom det han gjorde och vi får se vad folk säger om mig när den dagen kommer. Du lever i Paris och du vet ju precis vad som har hänt ute i världen. Den är ju inte så förbannat lustig just nu med allt vad som händer. Och du lever ju mitt uppe i det och kan säkert också påverka och är på något vis också utsatt av det som händer. Vad känner du för det? Det jag kan påverka det är genom att fortsätta spela fotboll, sprida glädje, sprida energi och sprida kärlek genom fotbollen. Jag föddes inte till den här världen och rädda världen på alla olika möjliga sätt, utan jag föddes för att spela fotboll och sprida de här sakerna. Och det är något jag känner att jag gör bra och vill fortsätta göra. Och har ett ansvar att göra det. Jag är ingen vad heter det här, superhjälte och liksom hux-plugs, magi, ändra på något annat jag inte är bra på eller jag kan påverka. Utan det är fortsätta spela fotboll och göra det jag är bra på och sprida den här energin. Sen är det tragiskt det som händer. Det som ändå ska inte hända. Men inte bara där, runt om i hela världen. Vi ska inte glömma det. Det är lätt att fokusen blir på enbart den platsen för det händer där. Vi snackar hela världen. Det ska vara kärlek överallt och det ska vara positiv energi överallt. Så det är tragiskt det som händer. Det är synd också. Men vi måste fortsätta gå framåt. Känner du att det är otäckt eller oro? Till exempel vid samma med stora fotbollsmatcher och sådär. Kan man känna av det? Jag tror det är... Man kanske tänker på det lite grann. Men det är inget... Man tänker inte på att man vill att det ska hända eller att det kommer att hända. Utan det är mer om det skulle hända. Men det tror jag inte på. Det hoppas jag inte. Snälla Gud, jag hoppas inte det. När det kommer folk till en arena och ska njuta av en match. Låt oss njuta av matchen. Låt oss njuta av en bicykletta från 40 meter. Det är det vi ska njuta av. Allt det andra, det ska inte komma. Men inte bara in i arena, över hela världen. Det ska vara barn, glädje, allt det här. Man ser andra, som jag sa, när andra är glada, jag är glad. Och det är det handlar om. Kan vi se glädje överallt så blir man själv glad. Sprida positiv energi. Men man ska inte gå runt och vara orolig. Man måste leva livet. Och det är det. Allt kan hända. Jag kan gå ut från dörren nu och snubbla och skada mig. Du ser Schumacher. Han levde ett fantastiskt liv. Det perfekta livet. På en sekund, vad hände? Det går inte att tänka. Det gäller att gå framåt och vara positiv. Då tackar vi för det. Så ser vi fram emot alla... Vad var det? Var en jäkla massa vi skulle säga. Alla stora bomber som kommer smälla och komma. Mm. För det kommer komma stora bomber. Positiva sådana... Positiva bomber, exakt. Helt rätt. Positiva bomber som leder till positiva saker och öppnar dörrar för alla andra där ute. Och när bestämmer du dig för din nästa klubb? När bestämmer en sak i taget. Du kommer få veta och göra detta och du kommer få skriva det i din blogg så du får mer följare av det. Det behöver du tillra dig för. Det kommer. Ringer du eller? Och jag har inte nummer till någon journalist. Tror man, allt jag gör, ni får ändå reda på det. Jag kan inte gå till en toa utan ni får reda på det. Så allt kommer ut. Sen om allt är sanning eller inte, det är så det är. Och det har varit så hela karriären. Jag är inte den som ringer och alla lyssnar. Det där stämmer inte. Det, utan ni ska också ha kul. Ni ska också kunna skriva om saker. Det är kul. Ni måste ju också ha mat på bordet. Och det är det jag menar. Har ni mat på bordet, då är ni glada. Och vad var det jag sa? Är andra glada, är jag glad. Bra. Det är så det är. Ja, men, jag har mycket mat på bordet. Men det är inte alla som har lika mycket. Nej. Så vi måste ge dem också något. Mm. Gör vi det. Något du kan också påverka. Ja, på ditt sätt. Jag ska försöka.
Det är bra. Så länge man försöker så blir allt bra. Tack så mycket. Tack.